Då hälsar vi välkommen till Studio Scandic där vi ska försöka sammanfatta damelitklassen. Och vi har haft en final idag som har spelats mellan Dalen och Iksu. En final som Iksu vinner med 2-1. Vad säger ni om matchen? Vem vill börja? Ja, men det känns som att vi är lite trötta faktiskt. Ligger lite väl mycket i försvarszonen, får spela mycket runt oss. Och det känns på något sätt som att de har lite bättre energi än oss. Men annars så... Vi är väl en bra försvarsinsats, men lite väl ödlösa framåt kontra onsdags. Jag tyckte att vi fick mycket bättre fart på grejerna. Återigen ett mål i powerplay. Ert mål, det är Sandra Larsson, va? Ja, det stämmer. Vi är fantastiskt bra powerplay under turneringen. Vi är mål i 6 av 8. Så det är någonting, det känns fantastiskt att få ta med sig det till inför seriepremiär. Mm. Om ni ska försöka beskriva matchbilden, hur såg den ut idag? Ja, Emma har det. Jag tror att vi är mest försvarade idag. Sen som att vi var steget efter. De var rappa, ett bra passningsspel. Men jag känner ändå att vi, trots att vi känns trötta och idag så känns det som att vi ändå är där och vi sliter. De kommer ju ändå inte till jättemycket lägen. Det känns ändå alltid som att vi är i vägen. Exakt, och det känns ju framförallt som att men energinivån är... Det är väl lätt för dem att hålla energinivån uppe när de får mycket boll att föra och det blir jobbigare att stå och försvara. Så att energifördelningen var ju ganska stor lag emellan, tycker jag ändå. Vad tar du med mest från spelet, från turneringen, att bygga vidare på? Ja, så vi har ju fått ett kvitto på att vårt försvarsspel funkar. Vi släpper in 5 mål mot Iksu på 6 perioder. Och sen är det är framåt vi måste börja leverera. Det känns som att formationerna börjar sätta sig lite grann. Det är väl där vi får slipa på anfallstänket nu för premiären mot Uppsala. Mm. Vi har 2 veckor kvar till premiär. Hur ser upplägget ut fram till just Uppsala-matchen? Ja, imorgon är det en välförtjänt vilodag. Sen har vi 2 träningspass och en träningsmatch mot ett pojklag nu i veckan som kommer. Och sen har vi en vanlig träningsvecka, sista veckan ungefär. Sen är det Uppsala borta på söndag, va, om 2 veckor. Så det är så. Nej, nej. Läget i truppen då? Det brukar vara ganska intensivt sådana här perioder, lätt att dra på sig lite skador. Hur ser det ut? Det ser väl ganska bra ut. Vi har Statin som dras med lite fotproblem. Jag ska träffa sjukgymnasten här i veckan, men kan träna och köra lite till och från. Sen fick vi 2 små stukningar idag på Ryman och Linn. Och jag tror inte att det ska vara någon större fara, så att vi känns hela. Mm. Har ni börjat titta något på Uppsala eller har fokus varit nu på cupen och nu börjar man titta framåt? Jag har inte tittat någonting på Uppsala. Jag har sett ett videoklipp på 2,5 minut. Så att det blir till att lägga lite energi på det framför, men sen oavsett motstånd så ska ju vi göra våra grejer, det är det som är viktigt för oss. Mm. Mer tankar runt cupen som ni känner runt damelitklassen? Ja, men om man sett till prestationsmässigt så tycker jag absolut att vi har bra kvitto här. Framförallt då onsdagsmatchen mot Iksu som jag tycker är en av de bättre och den bästa försäsongen hittills. Jag känner verkligen att vi får fram grejerna och att vi har ett lugn i bollen och kan komma till många avslut. Och det är väl lite klassiska Dalen att lite mer distinkta och effektiva avsluten, så men då kan vi känna oss trygga med vårt anfallsspel också, så det blir bättre och bättre. Mm, härligt, då laddar vi för Uppsala borta 2 veckor. Ja, det ska bli fantastiskt kul att få komma igång. Ja, då tackar vi er så mycket. Tack. Då är så välkommen till Studio Scandic där vi ska sammanfatta damdivision 1-klassen där vi har haft 2 stycken semifinaler mellan Övik och Skellefteå, va? Mm. Första. Säger vi om den matchen, var någon som såg den live? Nej, jag såg inte. Ingen, va? Jag såg lite grann av den. Ja, men bara lite på slutet. Ja. En jämn match. Skellefteå har ju verkligen gjort en jätteturnering. Mm. Gick som Övik, det var ju ingen som hade förväntat sig att de 2 lagen... Nej, inte på förhand. Som en nykomling i division 1 skulle nå en semifinal. Nej. Jag pratade lite grann med folk på läktaren efter den matchen och de sa att det var så jämnt som resultatet visade. Mm. Uddamåls vinst eller seger för Övik. De hade lite mer struktur, fick lite längre anfall. Skellefteå hade
De har visat på jättebra ork igår i tidigare gruppspelsmatcher, men nu fick de försvara sig lite för länge så att orken tog med slut, så de orkade inte anfalla på samma sätt som de gjort tidigare. Jag såg den på webben lite grann, man ser lite grann, de bara blir trötta, värderar lite fel när de söker byten och att det blir lite rörigt i försvaret på grund av det. Så att det var två bra lag som gick vidare, och det är intressant i spelet att det är två stycken lag som är nykomlingar som verkar visa framfötterna. Sen hade vi X ungdom mot Riget. Mm, den såg jag lite närmare faktiskt. På förhand var X ganska stora favoriter. De hade gått rent i gruppen. Riget kom från en lite hackigare gruppspel med en seger. Och matchen började precis som förväntat. X förde spelet, skapade några bra chanser. Rig fick en slump, men ett mål som går in lite slumpartat, och sen så tar de över matchen mer och mer. Gick så pressad på slutet, men då visar ju målvakten, heter hon? Annie Nilsson visar sig riktigt, riktigt bra. Spikar igen fullständigt på slutet, någon boxplay där de höll Rig kvar i matchen och tog dem faktiskt till finalen, ska jag säga. Mm. Vad säger du om finalen då? Var ni på plats och såg den eller? Nej, jag såg lite grann. Ja. Men alltså, jag tycker att Evik bara gjorde det jävligt bra. Mm. Alltså de chockade ju verkligen alla, så det är kul. Ganska ramstarkt lag. Mm. Vet vad de gör. Organiserade försvaret och starka forwards som kan bryta igenom. Rik fick jobbet sitt man spelade hela tiden, försöka hålla dem utanför sig när Evik-spelarna fick bryta sig in på kraft. Så att de tog nog lite slut där. Så att kändes som ett rättvist resultat där också. Mm. Linnea, om du tittar på era prestationer i träningen, vad är du mest nöjd med? Ja, jag kan väl ändå säga att vi har försökt köra vårat spel under den här träningen, som är vårt nya spelsystem då. Vi ska försöka ha mer boll, och det har vi ändå blivit bättre på. Framförallt om vi jämför mot Check Open, så var vi mycket bättre på att hålla bollen och värdera bollen inom laget istället för att bara kasta iväg den. Så det tycker jag verkligen vi ska ta med oss. Mm. Och det är ju en sak som ofta tar lite längre tid att sätta just spelet med boll kontra att nöta in en detalj i försvaret också. Ja, visst är det så. Det gäller ju att ha tålamod i det. Ja, så jag tycker det är viktigare att ta med resultatet från den här turneringen. Att vi liksom börjar komma mer in i det här med att bli tryggare med bollen. Mm. Tova då? Vad är du mest nöjd med? Ja, det är väl som Linné är inne på. Att vi har fått nöta mer och sånt. Att vi har fått testa på att både försöka ta in ett underläge, att hålla en ledning, och att vi fått testa alla sådana saker som är viktiga inför serien. Mm. Fram till premiären, nu är Frösön borta. Vad är det som vi ska gnugga på då? Detaljer som powerplay, frislag, runt målet, både det egna och det offensiva. Lite rakare spel helt enkelt. Vässa de här små detaljerna. Grunden är lagd och ska vara lagd så här dags, tycker jag. Så att det är de här sista bitarna som ska falla på plats. Om vi tittar statusen i truppen då, det har varit en ganska slitsam vecka då det gick upp. Hur ser det ut med skador? Ja, Ebba skadade sig ju precis, med knät. Ebba Sandberg, ja. Första matchen. Så det var ju riktigt surt. Men sen så, det är lite små skador, några lårkakor och sånt där, men det är väl ingenting som ska vara något problem längre fram, tror jag. Det känns inte så. Nej. Bortsett, eller Ebba Sandbergs knäskada är jättetråkigt och allvarligt, men bortsett det så vi klarar oss förvånansvärt bra genom hela försäsongen med ganska hög belastning och ganska många matcher. Mm. Så att, där har vi gjort ett bra jobb på försäsongen med att bygga upp oss för det. Mm. Så att, det känns ju bra. Och nu de här två veckorna framåt så formen toppas lite grann, så tror jag att risken är inte så stor för förslitningsskador just nu. Utan det känns ganska bra. Så nu är det full fokus på att fila till detaljerna inför Frösamatchen under de här två veckorna, va? Exakt. Låter bra det. Tackar vi för den här pratstunden. Tack. Alltså välkommen till Studio Scandic, där vi ska knyta ihop här Elitklassens sista dag. Det är väl två semifinaler. Vi kan börja med Dalens semifinal mot Storvreta, där det går vinna med 7-2, va? Yes. Säg igenom den matchen, grabbar. Jag ska säga, först har vi ju Jonas Svan här och Måns och Jonathan. Yes. Tack och välkomna. Ja, precis. Ja, vad säger jag om första fighten? Vad ska man säga om Storvreta? Vi kändes lite piggare och rappare. Redan inledningen av första perioden tycker jag vi är lite snabbare och vrida på gasen. Och de ville inte riktigt, det kändes som. Och där tycker jag att tonen sätts lite i matchen. Sen är det ju
Sen är det överlag ganska så jämnt. Jag tycker att det dippar lite i andra perioden. Lyckas vända upp det med riktigt härlig energi i slutet av andra och hela tredje perioden. Mm. Säger du om oss? Nej, jag håller väl med. Sen så tycker jag att ja, men när det står och väger så dödar vi den. Ja, 2-3 powerplay som gör att de aldrig heller ja, kommer kapp eller tar ledningen heller för den delen. Så att ja, så länge vi gjorde vår så hade vi hade rätt bra koll på dem då. Mm. Vad är du mest nöjd med i spelet från semifinalen, Jonas? Nej, men jag tycker alla gubbar jobbar hem och alltså, betäcker ytorna som de vill åt. Så de kommer inte in på de farliga ytorna som de söker. Mm. Det är jättebra kvitto inför serien också, känna att fan, 7-2 hemma mot Storvret är ju riktigt, riktigt bra. Mm. Jo, men det... Och fastän de saknar Rudd så saknar ju ändå ni Alex spelade inte till exempel. Så att det är ju... Det var riktigt bra fingervisning tycker jag. Men jag tycker att det var en bra match. Storvreta, de slet och krigade och stod upp på ett bra sätt också. Så gott det bara gick. Vi var lite heta den här gången. Och det känns som att ni har gått runt på några fler gubbar också under turneringen. Absolut. Att det verkligen ger resultat i slutet. Ja, så kan det vara. Och där var jag lite överraskad när jag var inne och såg andra semifinalen mellan Granlo och SPV. Mm. Där Granlo spelade på 2-5 och höll emot bra mot SPV. Den matchen går ju alltså till sadden och SPV avgör med ett frislag med 8 sekunder kvar. Mm. Det var verkligen en match som kunde gå hur som helst och det var... SPV pumpade på sina 3 och Granlo de gruggade på med sina 2 så att det var... Ja, de höll upp överraskande bra måste jag säga. Men Johan och Samuelsson, Anton Samuelsson och Jonas Berglund och hela första femman vilar ju mot oss igår så... Ja, de spelade på 2-5 mot oss igår då också. Ja. Så var ju 5 gubbar i alla fall som var helt bra. De var riktigt bra idag i den femman med de och Asp och Magnus Jansson som backade precis. På den femman och så var det Kånes femma då i SPV som man kände att där de satte vilket trycket på motståndarna. Ja. Finalen, SPV. 4-3. Mm. En härlig fight. Mm. Och du fick börja på bänken och hoppa in efter 17 minuter. Mm. Vad är statusen på Martin som blev skadad? Nej, men en rejäl lågkaka känns det väl som. Han fick en tung kille rakt på benet. Mm. Så det var bara att sätta tryck på en gång. Och, ja, det kändes ganska direkt att han kunde inte spela vidare. Mm. Och du hade inte ens tänkt byta om inför fighten? Nej, jag blev nästan lite irriterad när han sa att men, gå och sätt på dig kläderna. Eller inte, ja okej, okay. Nu kommer jag aldrig inträffa någonting annat. Så jinxa in där rätt bra. Ja. Och hoppa in och göra en riktigt bra match. Ja, nej men det var inte så mycket första 3 minuterna så fick man ju bara värma upp i. Skönt att få ganska lugna 3 minuter då. Ja, du lämnade ju ganska intensivt i pausen. Ja, precis. Det var ju tur att jag fick ha tid att komma igång ordentligt. Mm. Du fick hänga, vad gjorde du, 1 eller 2? 2 kassar. Mm. Ska du beskriva dem? Ja, första går jag väl in och droppar på en back som skickar den på sarja och sticker på mål. Så lägger Martin upp och bort det, så jag slinner volley. Ja. Du har några sådana volleymål? Ja, visst är det så? Det är så. Gillar att söka den ytan och komma på volley? Det är en fin yta. Sen andra målet då blir Ljunggren pressad. Kommer jag i mitten så får jag den och ganska mycket yta så glider jag igenom och bort och lägger in den veckan. Mm. Bort. Härligt. Vad tar ni mest med er från den matchen, SPV-matchen? Jag tycker att båda våra målvakter var bra. Jag tycker att Stolt hade en kanon första perioden han stod också. Så det var roligt, det ska vi ta med oss. För Måns var verkligen bra när han kom in också. Sen tycker jag att det är starkt av oss för att det känns som att vi håller på att tappa matchen lite grann i andra perioden. Och 1-1 är verkligen, det känns livsnödvändigt för att matchen ska leva vidare. Så bra karaktär, att vi kan vända tillbaka matchen när den känns lite på väg att glida oss ur händerna. Och så att vi orkar putta upp energin igen i tredje perioden, även vi börjar känns lite trötta. Mm. Hur känns det att möta ett lag som SPV kontra de svenska lagen? Lite annorlunda spelstil? Ja, det blir det är kul att möta finska mästarna. Mm. De spelar riktigt bra. Mm. Innebandy och gillar att sticka boll. Och, så, ja. Det är roligt att se deras pressspel, att de verkligen går upp och kör i det spelet. Ja, till och från i alla fall. Mm. Då får vi framförallt deras nyblivna landslagsspelare Pelto Arvo, nummer 93. Med, ja, han var ju helt galen och verkligen körde järnet redan från matchstart. Mm. Och vi satt och kollade in honom när vi stod på kortsidan under några matcher. Så han sprang verkligen
konstant sina byten. Alltså han sprang. Och så när han kom på bänken, killen var inte ens trött. Nej, nej. Utan han fortsatte snacka lite grann med polarna, så fortsatte han göra ett likadant byte till. Ja. Det kändes som ett monster, ja. Just men, i pressen. Men det var det också som var viktigt med andra, för då tog vi bort lite energi ur det spelet. Ja. I första delen av andra perioden så fick de ju massor av energi på det spelet, och de vann lite bollar högt igen och fick fortsätta etablera. Mm. Men sen ju med målet så vände vi ju som tillbaka lite grann, så det var starkt. Och sen i tredje kändes det som att de bara sprang, alltså vi spelade bort. Då hade vi mer koll på dem, absolut. Det var det med. En och en halv vecka ungefär till premiär, va? Nästa onsdag, inte du till onsdag utan nästa. Ja. Hur ser resan ut i premiärmatchen? Ja, den ser väl lite kantig ut för många då, i och med att det blir landslagshelg då. Våra tjecker åker ju hem till Tjeckien då och har läger från onsdag till söndag, och Svan åker ju på finkampen, och jag tror att Ketil kanske skulle ha någon sorts träff med Norge, är lite osäker. Så för några kommer det bli en liten hackig väg nu fram till seriepremiären med lite vila och återhämtning. Några fler tuffa matcher, sen lite mer vila och återhämtning inför Sirius-matchen. Mm. Det är som att lappa ihop det nästa vecka. Och det blir lite ojämn belastning kanske också, kan jag tänka mig, när de killarna åker iväg på landslag. Ja. Med en ganska hög belastning medans... Ja, men vi kommer köra två pass den här veckan som kommer vara riktigt tuffa, och sen så får vi slicka svåra lite grann. Ja. Hur ser statusen ut på spelarna i truppen, skademässigt och sådär? Vi hoppas att Alex är tillbaka till seriepremiären. Det var en hjärnskakning bara liksom. Ja, en lätt hjärnskakning. Så vi hoppas att han är tillbaka till seriepremiären, och det tror vi också är realistiskt att tänka. Kanske någon träning torsdag eller sånt där, om vi har lite flyt. Men vi ska inte skynda på honom. Sen har vi lite längre prognos förmodligen på Fredrik Edholm, Niklas Brolin och Felix Stenbeck fortfarande. Mm. Då har du varit här uppe några veckor. Hur känns det i nya klubben och nya staden? Nej, det känns jättebra. Båda två, men det är väl nästan gjort från dag ett, så det var verkligen svårt att komma in i staden eller laget på en gång. Skönt att ha Jonas med sig i laget kanske? Ja, faktiskt. Men... lite överraskande. Ja. Nej, men samtidigt så har det ju inte varit egentligen något större behov av med någon hemifrån, för att jag har knappt kommit upp hit innan de började dra med dem på bara häng eller vanliga saker, så det har inte varit något problem från dag ett, så allt har varit lika bra nästan sen jag kom hit som det är nu. Mm, härligt. När åker du iväg på landslag? På torsdag. Hur ser upplägget ut under helgen? Vi har träning på torsdag, sen har vi match fredag i Finland. Sen har vi match på söndag i Malmö. Mm, spännande, får vi önska lycka till, och så fort vi vet om det blir webbsändning och så vidare kommer vi självklart att lägga ut det på Dalens Facebook-sida och så vidare, så man kan verkligen följa med och stötta Svan och Sverige under landskamper där. Får tacka för det här snacket och önska lycka till i premiären nu sen också. Tack så mycket. Tack så mycket. Tanken var god, men det krävs lite mer fart då. Bra vändning. Ja, där har vi 1-0 och det är Elin Gustafsson. Väldigt statiskt uppställt spel. Ja, lite. Ja, där kommer den. Bra instick. Sanna Holmström. Alicia Lindqvist till Sanna Holmström och vi har 1-1. Lite av högerbacken, lite misstajmad, man får lägga in den där och... Ja. Oj, oj! Det går snabbt här. Perioden nu, ska vi se. Antingen blir det en backendragning eller ett skott. Till... Tror du det blir tigersprång i målvakten? Ja, det blir ett backendragning. Ja, det är jättefint. Enkelt. Oj. Bra räddning av AC. Kärsson över till Strandberg som kommer till skott igen. Och där är det! Ja, då kommer mycket skott här ett tag. Bra skott, Finte. Aj, där tappar vi ur den hocken och det är... Kassem! Tyvärr, men det är nog en minut kvar. Det är säsonger sen, kanske. Och även tagit en hel del poäng under de senaste mötena. Och där får man även trampa in i era mål. Som du säger, drar dit ganska många bollar, men... Det är inte som sagt nu man ska vara som bäst här. Mm. Notoriska målskytten, är det Henrik Stenberg som sätter dit den? Nästan man liknande. Och här kommer Svan, den är som bäst i fart. Oj, här går det undan. Ja. Tyvärr Sundstedt skjuter. Oj. Ja. Ja, det är väl placerat skott som kommer i bortre, lågt i bortre. Nu ska vi se här igen, Anton Åklund. Ja. Han hänger dit den. Ja, andra målet här för den unga forwarden. Grejer även i den matchen.
Åkerlund, ett fint samspel med Johan Eriksson som hittar Kete Kronberg på bortre. Han har kört lite tyngre i gymmet och ja, fysträningen. Ja, jag sätter Kete in den i bortre. Och här får man en kontring. Det är Johan Eriksson som är halvfri. Och det är Ketil som pillar in andra bollen. Inför serien sen. Marcus Berglund får även slå in en i tom kassa här. Sken och sen Ixu ställer om igen. Och Frida Rietvilsen här kommer till. Vi ser om det där sätter lite tendens i matchen. Om vi får lite fler chanser. Ett mål brukar ju oftast förändra matchbilden. Så att Berzi, hon hittar den bort. Fantastisk. Fast hon kommer på fel sida som rightare så. Nu är det fara. 3-2. Ja, det får bra spel. Berzi och Andersson. Ja, rinner den in. Lite inte rejält. Forward kanske måste jobba hem hela vägen ner. Vi får se här. Så styra av högerkanten. Törton och Mikaelas. Borde gå slå en cross här. Ja, där har vi styrning och in. Ett litet drömmål ändå. Var det styrning på det där? Jag tror att det var styrning. Vi får se vad han får jobba. Han får jobba väldigt hårt och det är klart det är jobbigt. Ja. Också. Där kommer målet. Det var som lite väntat. Sami Koski. Kommer från Täby. Och vi pratar om det här bort med... Bort ledigt där. Ah, oj vad snyggt. Ja, det är vackert. Det är Tocco som hittar Jonas Svan på bort. Och vi har kvittering. Spelar på små ytor. Här tycker de ska spela upp bollen till back istället för att stå knöla ner sig i hörnet där. Sådär, jättebra. Ljunggren. Mål. Titta vad vi kan, Fredrik. Du och jag ska ju coacha det här laget. Upp på back och skott. Jajamän. Det är ju oslagbart. Vilket ökade. Och... Oj, nu är det bra läge för Svan. Här älskar ju han att få driva så här. Han är så otroligt, otroligt snabb. Ja. Oj, så snyggt. Avvaktande utvisning. Och mål istället. Svan bara driver. Lite Marklund-takter där. Bara rinner igenom. Motiverar man den här situationen? Lägger man sig på försvar eller kan man bibehålla sitt... nej, det kan man... Ja. Snabb reducering här. Verkligen snabb. Nu börjar det dra ihop. Det är 10 minuter kvar av hela kuppen. Det brukar såna här som... Ja, det var igen. 24. Lite ljunganaktigt. Ja. Skott från backplats. Stensäkert. Stensäkert. Vi skriver 16-1. Matchuret visar 16-1 när vi skriver in... Hemmaledning 4-3. Ketil Kronberg får straff.